hel generation i graven. Den Sanderska släkten har levt och verkat här i levt och verkat här i nära 250 år. Inte länge till. Och det är med stor saknad vi ser den gamla 1700-talsgården ligga tyst och öde. Men det är inte bara sorgen som ska prägla vår gudstjänst här och den samvaro vi får ha. Här ska höras en hoppets ton. Herren vill vittna om den glädje som ingen makt i hela världen ska kunna ta ifrån oss. Herrens ljus lyser över våra korta dagar och år. Och det fyller dem med evighet. Alla dagar till tidens slut är han med oss. Och det löftet amen får vi aldrig glömma.